Vad är dina tankar och reaktioner kring vad Moderaterna har gjort här i Sölvesborg? Det var ju oväntat, lär jag säga. Jag tror att det var senast 3 dagar innan valdagen som man gick ut på Facebook och talade för ett samstyre. Att man skulle rösta på Moderaterna för ett samstyre. Och sen hände det här. Det var väldigt, väldigt oväntat faktiskt. Så pass tätt in på själva valet så fanns det ingen indikation på att det skulle ändra sig, så att säga? Nej, du kan ju själv gå in på Facebook-sidan så kommer du se att man uttryckte sig på det sättet. Och det man menar från moderat håll, att förhandlingarna på något vis gått i lås, det stämmer ju inte, för vi har ju inte haft några förhandlingar. Vi har haft möten om formerna för förhandling, men vi har aldrig förhandlat. Och min sista vädjan som gick ut till Moderaterna, som vi saknade återkoppling från, den kom den 19. 2 dagar senare står man i presskonferens med Socialdemokraterna och är överens om poster, överens och hittat politisk samsyn. Man nämner ingen politik. Så väldigt mycket tyder på att det är pengar för individer. Jag har intervjuat flera personer här idag och nästan alla har återkommit just till det, som du säger, att det handlar om pengar. Är det verkligen så att det är ens egna plånbok kommer i första hand och väljarnas röst i andra hand här i Sölvesborg, när det kommer till Moderaterna då? Ja, mitt svar är att jag skulle vilja säga nej, men min analys är att det är på det sättet. Därför att det är vi som har värdjat om politiska förhandlingar, för vi insåg ju att vi är så stort parti nu att det är vi som kommer behöva dela med oss av poster. Så därför sa vi att vi behöver ha en politisk överenskommelse parallellt. Och där var man inte intresserad av att diskutera politik, utan man ville ha ett kvitto på vilka poster man skulle få som är lite högre arvoden på. Och när vi då ville ha en politisk överenskommelse, då slutade Moderaterna att återkoppla. Kan du beskriva lite kort, hur har samarbetet sett ut med Moderaterna de senaste 4 åren? Moderaterna har ju haft 3 olika ledare under mandatperioden. Övriga partier har ju haft samma. Och de här 3 personerna har ju haft lite olika kanske ideologisk grundsyn. Någon är mer konservativ och någon och sådär. Och det där med personkemi som många pratar om. Jag upplever att den här samstyret andan som vi kallar det, där vi har en ödmjuk ton emot varandra, respekt och man också tar hänsyn till allas väljare. Den upphörde när det sista ledarbytet skedde. Då började det handla om pengar. Har du hunnit träffa några besvikna moderatväljare? Ja, men det har jag. Jag har inte hunnit prata med så många här idag, för jag har ju själv velat lyssna här på den här busschauffören som jag faktiskt vill betona har gjort det här på eget initiativ, vilket civilkurage han har. Och när högern och högerns väljare ställer sig på gator och torg, det är inte högerns tradition, då är det allvar och då är det dags för politiken att lyssna och då är det dags kanske för Moderaterna att fundera över om man verkligen har gjort rätt, och då är man välkommen tillbaka. Det har vi sagt, det har Kristdemokraterna sagt. Vi är öppna för samstyre. Har du hunnit höra någonting vad besvikna moderatväljare har sagt till dig? Ja, det man framförallt har vittnat om, eller det som återkommer, det är att hade jag vetat det här innan valdagen, hade jag ens fått en signal innan valdagen, så hade Moderaterna inte fått min röst. Och det är just det att man känner sig förd bakom ljuset, att man gick ut på Facebook och sa rösta för ett samstyre, rösta på Moderaterna. Och sen gör man så här, utan politiska förhandlingar, och försöker skylla på någon annan. Vad tror du kommer hända med Moderaterna inför nästa val? Ja, om inte Moderaterna ändrar sig nu, eller några moderater i alla fall hoppar över så att vi får till någon slags samstyre, då kommer man ju, eller oavsett, vara irrelevanta för väljarna i Sölvesborg 2026. Och det tror jag att man vet. Så förhoppningsvis så finns det ju visdom och klokhet i delar av den moderata gruppen som förstår det och som kanske bryr sig mer om väljarna och politiken än dess ledares inkomster. Jag heter Fabian Fjelling. Du kanske kommer ihåg mig från tiden då jag gjorde intervjuer med makthavare och opinionsbildare för medborgarinitiativet Granskning Sverige. Den här videon har vi i Patriotkompaniet sponsrat. Vill du se mer journalistik av den här typen? Gå i så fall in i vår webbshop www.patriotkompaniet.se
och köp bland annat kaffe och böcker där, så kommer vi att fortsätta att sponsra denna typ av journalistik.